allihopa där ute. Här sitter jag, Susanne Axell, i sommarstudion på Sveriges Radio. Jag brukar ju jobba med Gunilla i Fråga doktorn i Sveriges Television. Och det är så fantastiskt när jag sitter här, för jag kan titta ut genom fönstret här förbi min producent, så ser jag hur Stockholm grönskar. Jag älskar Stockholm. När jag åker upp till Umeå för att spela in Fråga doktorn, då brukar jag verkligen sakna Stockholm. Och det är så, jag kan härera min släkt ifrån Stockholm. Min farfar bodde här, farfars far bodde här, morfars farfars faster bodde här. Och även till Gustav Vasa bodde här. Så jag vill säga Stockholm i mitt hjärta.